Jag är med i en Regimes monter och min specialitet är Rubiks kub och att visa folk hur man kan lösa dem. Det har inte så typiskt bokmässan, så hur kom ni på att ta med det här? Ja, alltså Universium har ju alltid varit ett, alltså dels har det varit naturen och dels har det varit tekniken. Och det här är ett sätt att visa hur man kan använda logik för att lösa pussel. Hur lång tid tar det att lösa Rubiks kub för dig då? Mellan 20-25 sekunder. Men vad är det? Det är massa olika sorters här. Är det olika sätt man löser dem på, eller är det ungefär? Det här är den vanliga. Den har 3x3 klistermärken. Sen finns det då större. Det här är den största vi säljer. Den har då 5x5. Men den här tar betydligt, kanske 10 gånger så lång tid som den här gör. Men var har du lärt dig att göra allt det här då? Jag lärde mig det här på med hjälp av en väldigt dålig YouTube-guide för 5 år sedan. Sen dess har man utvecklat sina metoder och så vidare.